jag precis att jag måste ladda den här kameran. För den hade ingen batteri och laddaren är ute i lastbilen. Är jag sugen på att gå ut? Nej! Hej allihopa och välkomna till en ny video. Hoppas att ni mår mega dunderbra. Just nu är det lite snö ute. Det snöar lite, det är minus 3. Vad äter du på Rut? Som äter alltid på något du inte ska äta på. Ni som har följt oss ett tag vet ju att, eller ni som följer mig på Instagram såg att Mandy var lite krasslig. Hon är på bättringsvägen. Tack alla som hört av sig. Hon lyckades göra någonting när vi var på Grevagården. Don't know what she did, but she did something. Så vi frågade Kuti Blå Stjärna i söndags. Så jag missade ju Hailies 2 sista starter på Grevagården. Och det är det jag tänker att vi ska visa nu. Jag tänker att vi ska visa alla runder från Grevagården. Det var lite blandat resultat. Egentligen så var det jättebra resultat. Men jag är lite konfunderad på just så som Dolly blev i helgen när det var minus 10, hon är rakad och hon blev så pigg. Vi har ju som ni vet ett vanligt Tedla trendspett som har funkat ändå ganska bra. Hon är stark men det är ändå faktiskt liksom reglerbart. Men i fredags så var det långt ifrån reglerbart. Hon var så pigg. Så vi måste nu under jule- och vinteruppehållet komma på ett bett som är snällt men som fortfarande ger en effekt. Som hjälper Hailey så det inte blir den här dragkampen och det Dolly bara... för det blir inte bra för någon när det är så. Det är svårt med pigga hästar. Och det är svårt med hästar som är så pass starka som Dolly är. Men det var bra. Så första dagen hoppade de en lätt B och lätt A. Och lätt B ändå fick Dolly 4 fel. Får en ren A-hindret in i kombinationen. Nutti kom 2. Så det var jättebra. Han hoppade jättefint. Sen lätt B plus på lördagen och lätt A plus. Då var båda hästarna felfria. Ingen placering dock. Men superfina rundor. Hej. Och sen på söndagen så hoppade de en lätt A. Och då gick det faktiskt jättebra. Då kom Nutti 2 igen. Han var nolla. Och Dolly fick 4 fel i omhoppningen. Och det var för att hon kom lite snävt. Oj! Lite snävt in i sista kombinationen. Hon satsade och så bara kom hon inte riktigt rakt på. Oj, nej men lilla gumman, fick du hicka nu? Hoppsan. Men jag tänker så här, vi kör en voice over. Och om ni vill får gärna skicka en liten grattis till Hailey för att hon var så pass duktig. Och en liten krya på dig till Mandy. Så kör vi. Med Dollys. Lätt B första dagen, alltså det är så lågt. Och det är också en sån grej som stör mig lite med henne, att när det är för lågt så blir hon noshig och så bara börjar hon dra. Men vi pratade om det, för jag och Hailey gick banan och vi bara så här: nu tar vi det lugnt, jobbar med att liksom verkligen få en lugn start. Men det är ju liksom, ja, det är när hon kommer på distanserna och hon sätter fart. Jag tycker ändå Hailey, hon gör så gott hon kan. Sen funderar jag på om martingalen är lite liten. För att det blir liksom som ett V i tygen. Och det gör ju att hon inte får samma kraft i handen. Och det här nedslaget är ju bara väldigt snöpligt kan jag tycka. För att den rullar inte ens ner på båda sidor. Den rullar ner på ena sidan bara. Så det är lite tråkigt. Men ja, så är det. Det är inget man kan rå för. Ett nedslag och det är 4 fel. Och här hoppar hon alltid stopp. Och då ser man hon bara så här sticker efteråt. Och då blir jag lite irriterad på henne. För hon får faktiskt ta det lite lugnt. Distansen till 7:an var ganska lång. Men det var jättetrevliga banor och allting har varit en superfin tävling. Och Stenungsund har gjort jättebra och verkligen skött sig kanon. Så det var roligt. Men där var hon i mål. Hon var väl inte jättenöjd efteråt för att hon tyckte att hon var väldigt dragig. Men nu är det Nuttis lätt A. Och det här var en A-totalfel om jag minns det hela rätt. Och Hailes nya grej är ju det här att göra som galoppombyten för att han är så lätt att göra biten. Men han hoppade så fint. Och de är, alltså jag tror jag räknade ut att de hade på 30 starter i år har de 23 nollor. 2 stycken gånger har hon ridit förbi ett hinder. Så att egentligen så har ju han nollat. Jag tror att han har ridit 2 hinder utav alla starter. Vilket är helt makalöst verkligen. Han är en fantastiskt fin pony. Och Hailey har så roligt ihop med honom. Så det är kul. Men han hoppar fint och de rider bra och... Det är så roligt när man hör dem. Nu kan inte jag ha ljud på för att det blir så nära upphovsrättat skyddat ljud. Men ni ska höra dem när han börjar bocka lite så här. Då hör man så här Hailey bara bap, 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 bap. Och så han bara okej, då gör vi inte det då. Ja, nu börjar mina hundar morra här också. Men han gör det så lekande lätt och roligt framförallt för Hailey. Nu tror jag att omhoppningen har börjat.
Ni får ursäkta om ni hör Ruts lilla muffande i bakgrunden. Det som var kul också med det här var att Hanna Blomberg, som är Hailes kompis, hon kom etta och Hailey kom tvåa. Det tycker jag är kul. Att få dela glädjen ihop med sin kompis. Och nu tror jag de ska till sista hindret. Som, nej, 11 var de sista, ja, precis. Och där kom de då på andra plats. För Hailey gick ut sist i den här klassen, så det var liksom redan färdigt. Andra priset till Trollhättans sportryttare genom Hailey Reynold. Tillsammans med Dike Beck, Wild Hazel Nutt och Sofia Fria och Tindy Mård, 29-32. Värv, grattis! Då kör vi igång igen. Det här är dag 2. Då är det en lätt B-plus på Dolly som vi börjar med här. Och hon var stark, alltså hon var stark även här. Och framhoppningarna är egentligen det som är värst, för det är då hon blir väldigt, väldigt dragig. Men den här gången så är hon i alla fall dubbelt fel, för man ser hon kämpar verkligen. Och jag funderar lite på om vi skulle prova att vi måste få längt martingallen på något sätt, för att den blir lite, den tar bort lite av effekten. Men hon hoppar fint på trean. Nu ska hon in och hoppa hinder nummer 5 kommer här, så. Sen vet jag i och för sig att nu kommer hon ta, det ska vara 2 galoppsprång i den här kombinationen. Hon kommer in och tar en, men vi mätte kombinationen sen. Och någonting var det som inte stämde, för att kolla här nu. Ja, hon skulle fått in ett extra där, men fick inte det. Och blev ett sånt jättelång hopp, och då blev hon ju lite dragig efteråt. Men ja, jag kan inte säga mer. Jag tycker Hailey kämpar på. Och hon får till sina svängar och hon försöker och sliter. Hon kan inte göra mer än det hon gör. Där skulle hon kommit lite tajtare in, men hoppar nästan över blomman där nere. Och nu då så ska hon svänga för att hoppa. Hon gör ju svängarna och de sitter ju där. Det är bara att däremellan så är hon lite, lite stark. Så det är där man vill ha någonting som man känner att man får ändå kontroll. Men dubbelt felfri, och jag tyckte det var bra. Hon var lite missnöjd. Jag tyckte hon var superduktig. Men det tycker jag alltid. Hon gör alltid sitt bästa. Men ni ser ju liksom. Perre. Men nej. Nu är det nutt till ett A+. Och det här är ju så, så nära medelsvår man egentligen kan komma. Och jag, alltså de gör det jättefint. Sista hindret är en trippelbär som ni ser på vänster sida där. Men nej, återigen. Superfin runda. Nutti hoppar helt fantastiskt. Och Hailey rider jättefint. Jag tror att hon kommer bra på egentligen alla. Och det här var, vänta nu, var inte detta en A0? Jo, det var det. Och då hade jag faktiskt sagt till henne. Det här är enda distans som inte kommer helt. Hon kom lite nära där. Men jag sa faktiskt till att hon får inte lov att rida som en galning. För det gjorde några andra som jag tyckte inte. Han är så pass gammal och jag är rädd om hans ben och rädd om han, hela han. Så att hon fick rida lite, lite snällare än vad de som blev placerade gjorde. Fast de red ju snällt, men ja. Jag vill inte att hon ska rida för snävt. Så kan vi säga. Och här han bara... Men A-nollor är roliga. Jag gillar A-nollor. Samtidigt som det är verkligen kniven mot strupen. Men de hoppar på bra. Och nu ska de in mot trippelbären. Och jag vet att hon var lite nervös över den. Men det gick ju strålande fint. Hon hoppar jättebra. Dam, bra, bam. Duktig, nutti. Och Hailey. Nu är det sista dagen. Då hoppar båda hästarna en lätt A. Och Dolly var först ut. Och Nutti var sist ut. Här satt jag ju då på Blå Stjärna. Så jag såg ju inte det här live. Utan jag fick se, följa det på Equip. Och fick se det i efterhand. Jag tycker att hon red super, super, super bra. Men ni ser även här så är hon faktiskt ganska så stark för Hailey. Men hon får tillbaka henne så gott som hon kan. Och hon kommer faktiskt bra på distanserna. Jag skulle tro att hon plockat
typ ett galoppsprång på varje distans. För Dolly är så extremt stor galopperad och tar väldigt mycket mark. Här var det då 2 galoppsprång. Och det fick hon faktiskt. Så att det kändes ändå som att Dolly där så här taxerade lite själv. Vilket var väldigt, väldigt, väldigt skönt. För Hailey skull framförallt att få en bra känsla. Det var hinder nummer 6 till hinder nummer 7. Och efter hinder nummer 8 så börjar då omhoppningen. Så det börjar nu. Och man märker att Hailey, hon ville verkligen satsa. Vilket var väldigt, väldigt kul. Hon red otroligt bra svängar. 9. Och sen kommer hinder nummer 10. Där det syns ju, ni ser det där. Och sen hinder nummer 11 är här nere. Och sen så ska hon svänga tillbaka på 12. Som är också en... Och hade hon inte missat... Alltså, jag tror att hon hade fått väldigt bra tid. Hon hoppade upp lite där och Hailey svängde. Och så fick hon inte riktigt med henne för att kunna bara... Så hon bara, nej, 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 herregud, det går inte. Men hon var stark nog att fick tillbaka henne och... Gud vad det surrar i min telefon. Och fick över henne här fint. Vilket var jättebra. Så jag tycker hon ska vara nöjd. Jag tyckte det var en bra runda. Bra avslut. Och nu är det då nötenpöten. Sista rundan för i år. Håll i er, säger jag bara. Hej och hå, men superfint. Och det här gav ju dem också då en andra plats. Efter Hanna Blomberg. Hon var så duktig hon också. Men det är svårt att hoppa från en häst till en annan också när... De är så extremt olika. Så det är ju någonting hon verkligen får träna på. Att komma mellan 2 olika. Och ja, men och liksom ändra sin ridning. För man kan inte rida dem på exakt samma sätt. Utan det är 2 olika sätt att rida. Man märkte på dem. De var lite trötta nu sista dagen. Vilket inte är så konstigt. Och det har varit kallt. Och de har stått och spänt sig. Och... Men han hoppar ju helt jäkla makalöst. Nu in då mot sista hindret, 8:an, för att sen börja omhoppningen som börjar där. Men det är kul att se att Hailey ändå fått lite fighting spirit, att hon verkligen vill vara med och kriga om placeringar. Hon vill vara med och faktiskt liksom ha en chans till placering. Och ja, nej, jag är jätteimponerad över att hon har utvecklat så mycket under detta året. Och nu då in till kombinationen. Och ni ser, han är lite lättare att svänga än vad Dolly är. Woo! Så duktig! Och så glad. Fisen. Och jätteglad. Yes, säger hon. Ja. Här för att gratulera våra pristagare för Zapotecket och Kinatura Rickard Jonsson. Som behöver att gratulera andra pristagare här i kategori B, Hailey Reinhold. Tillsammans med Dick Beck, Wild Hazelnut, Trollhättans sportryttare 07-30-94. Det är värv. Grattis Hanna Blomberg! Det var den voiceovern. Hoppas att ni tyckte att den var rolig och skojig och bra. Nu blir det ett långt och härligt uppehåll från tävlingar. Men såklart kommer vi ta på en massa andra skojiga saker. Pinglan kommer komma hem nu i veckan. Och sen blir det bara jul och mys. Och vi ska till fjällen. Och det kommer nog kännas jättetomt att inte tävla. Men det är skönt för att få liksom så här ett break nu och bara vila. De har verkligen presterat så bra i år. Och de förtjänar all vila och... de kan få. Men puss på er. Älskar er så mycket. Ni är helt fantastiska. Vi ses snart igen.